Eu vou pôr um em vez do. Ok. Fucking granada! Jag har ingen aning vem som är med mig. Han var inte med mig, jag trodde det var det. Jag förlorar fucking liv från den. Jag vet inte ens vem jag förlorar liv från. Jag vet inte ens vem som är med mig. Tankar de hästar eller? Nej, jag torskill! Men Zebby! Jag fattar ingenting av det här området. Eller möjligen. Som jag tar till exempel charge. Jag fattar ingenting. Då är han antagligen dum. Han vill ligga med.